I dagens avsnitt av Kjelle testar ska bonden Kjelle mötas upp med storstadsbon Jason för att tillsammans testa på småstadslivet. Tjena, mitt namn är Kjelle och det är jag som bor här på gården. Idag ska jag testa på stadslivet. Den här gården har jag bott på sedan jag var 8 år. Jag var 7 som bestämde min mor att vi skulle flytta från Skellefteå. Jag fick ta över gården från morfar när han gick bort. Trivs bra han mina får. Tyvärr så gick min mor bort i traktorolycka. Men traktorn klarade sig bra. Och jag har kvar den än idag. Nu var det dags för lite frukost. Knäckemacka med kaviar. Finns något godare. Käkade varje dag 30 år. Nu är livslusten tillbaka. Nej, men vi tar några fler tycker jag. Här är gamla Ulla. En riktigt fin pärla. Ja, det viktiga när man ska ut på en tur som är över en 2-3 minuter. Då bör man ju kolla de viktiga slitagedelen på traktorn. Det är generatorremmen, viktig del för batterispänningen. Drivaxeln sitter som den ska. Styrningslederna fräscha ut. Kanske dags att byta om något år. Nej jävlar, det ser inte bra ut, men oljefiltret lär få byta nästa vecka. Men det var, jag får kolla med grannen om man har något i traktorn. Annars, det ser bra ut. Oljefiltret får bli som det blir. Jag byter nästa helg. Ja. Den här traktorn som körde över mamsen. Ja, den går fortfarande lika bra som när papp som köpte in på gårdsföretaget. Men han stack ju när jag var 12. Han drog in till butiken i byn. Skulle köpa snus och lite knäckemackor till frukosten. Men jag vet inte, han kommer tillbaka än. Men någon dag så tror jag han kommer hitta hem. Och då är jag säker på att han skulle vara stolt över alla får och allt som jag har bevarat här på gården. Och sen såklart att jag har brytt mig om traktorn. Det var det bästa vi hade i familjen när vi köpte in den. Ja, nu ska jag in till den där storstan och träffa Jason. Nej, men där är du faktiskt fel Kjelle. Enköping är faktiskt en relativt liten stad med cirka 45 000 invånare i dess kommun. Enköping är känd för bland annat Skiftnyckeln, sina parker och för att vara Sveriges närmaste stad. Tjena, det är jag som är Jason Manslisk. Jag kommer från Stockholm. Jag brukade jobba som mäklare, men det gav för lite inkomst. Nu jobbar jag med aktier. Jag är också influencer. Har typ 1 miljard följare på Instagram och är professionell TikToker. Och välkomna ska ni vara till min kassa. Det här huset är ju väldigt litet som ni ser. Men om en månad så flyttar jag till ett nytt hus på 1546 kvadrat i Stockholms skärgård. Det här är ju som en etta för mig, men det funkar väl. Till frukost är min favorit hummer med tryffel, rysk kaviar och champagne. Men jag verkar inte ha det hemma. Så det får bli en liten drink istället. Feta kattens whisky. Finns bara 10 stycken såna här i världen. Lagrade i 200 år.
Kostar mig ungefär 1 mille. Men det är bara fick pengar för någon som mig. Usch! Fy fan. Så här jagar vi det. Jag är jävligt rik. Och det är så nice. Vad jag tycker om att hänga med bondluk hela dagen? Det äcklar mig. Han kommer aldrig komma upp på min nivå. Min morgonrutin ser egentligen likadan ut varje dag. Först äter jag frukost, sen gymmar jag, sen kollar jag aktierna som bara går uppåt och sen så gör jag fetaste TikToken. Ja, nu ska jag då in till stan. Måste ta bilen som alla andra. Som tur är i nästa hus helikopterplatta och då fördel över alla andra. Men se på fan vad svårt det ska vara att hitta parkeringar inne i stan. Tjena, Jason. Kjelle, Var parkerar du din bil? jag tog traktorn. Jag ställde Ulla där borta. Tog du traktorn in? Fy fan. Det här är ju värsta överklassnobben. Shit, vilken bondlög. Jag måste hänga med han hela dagen. Åker fan hellre hem alltså. Usch, vilket sunkigt ställe. Hagaparken är bra mycket finare. Säg det. De här blommorna ser ut som något från en målning. Det är ju maskrosor i ett underklassiska pucko. Jag börjar bli tom i kistan. Vad sägs om en raggarballe med svängd och räksallad, lite Boston och sötstark senap? Vad fan är det ens? Jag har då en strikt diet på måltider endast över 5 000 kronor. Jävla snobb. Ja, tjena Jason. Det var en jävla runda senast. Ja förresten, vad är det du har på dig för någonting? Om det är vanliga, jag brukar då. Jaha, ja förresten, inga kepsar eller huvudbonader här inne så att den får du ta bort. Ja Jason, vad vill du ha då? Det dyraste på menyn som vanligt eller? Absolut, Ja, det blir tryffelpastan, oxfilén och wagyun. det blir toppen. Vilken av dem? Alltihop såklart. Okej, det vanliga alltså. Absolut. Och vad tar du? Ja, men jag känner kanske att vi tar motsats. Kanske något av det billigaste ni har. Ja, då får vi gå ner på barnmenyn. Ja, men har ni kanske någon tjockkorv med bröd, räka, gurksallad och kanske lite Boston? Ja, det blir nog Denniskorv då. Den, ja okej då, det får funka. Ja, har ni bestämt vad ni ska dricka också? Jo tack, 2 kristall. Ja. Bjuder på den ena. Ja, tack. Vad tar du för någonting? Jag känner att det kanske tar liksom piller. Jag har en kall öl i burk. Ja, vilken smak? Ja, men Sofia Ro kanske. Ja, det blir bra. Ja, men då kommer jag tillbaks när maten är klar då. Låter utmärkt. Smakar allt bra här? Jo då. Köttet smakar lite billigt men det är lugnt. Gud förbannat vad Dennis. Han så satan vad han är bra på att göra korv. Jag är så jävla stolt över honom. Och räksalden och Boston. Det var över förväntan. Ja, Jason, betalar du som vanligt eller betalar ni för sig? Du, mina aktier har gått ner lite, kan vi splitta på notan? Jag har lite kan bidra. Är det allt? Jo, resten har jag traktor. Ja, jag hämtar kokläsaren då.
Ja, men tacka för mig idag då. Tack det. Va? Kul att träffas. Absolut. Ja, vi kanske syns en annan gång. Aj fy fan, hatade varenda jävla sekund av det här. Nya jacuzzin borde ha kommit, så nu drar jag hem och badar där. Fan, vilken vidrig människa. Jag är glad att jag aldrig kommer se honom igen. Och vad har vi lärt oss av detta avsnitt? Jo, det är att pengar inte spelar någon roll och att... Jävla bondlurk. Efter att ha dödat Jason, en av Sveriges rikaste människor, så blev Kjelle efterlyst i över 20 länder. Men mer om detta i nästa avsnitt av Kjelle testar. Tack för mig.